Det här besöket började med en enorm besvikelse. Korv med mos på menyn, hur kul är det egentligen? Men det visade sig bli det mest överraskande skolmåltid jag har ätit. 5 sorters korv, 2 mos, 5 sorters dressing och jag som inte ens gillar korv. Den här skolan, alltså Fågelviksgymnasiet, de är kreativa på riktigt. Det var inte jag som sa, det var en elev. Det gamla mottagningsköket i Tibro började laga egen mat från grunden. Nu doftar här nybakat bröd och utomhus av grillat kött. Det är underhållning under lunchen. Gäster kommer ibland in 3 gånger, för matsalen är en mötesplats. Det sjuder av arbetsglädje bland personalen och påtaglig matglädje hos eleverna som deltar i ett aktivt matråd. Brickorna har designats av skolans elever. Restaurangen arbetar enligt målarbetet FAM. Upplägget utgår från gästens upplevelse. Sen Karina kommit hit så har hon inte bara ändrat på maten, vilket som är ganska uppenbart, utan hon har även fått personalen att ändra inställning och de känns mer personliga och det är trevligt att komma hit. Man känner sig välkommen och så. Trycker i sig lite för mycket mat på, för det smakar så bra. Smakar bra? Ja. Ja, det va? Det ska vara en självklarhet att komma hit och äta. Få ny energi till fortsatta studier. Få en stunds avkoppling. Samtidigt känna våran värme.